För ett år sedan så besökte jag timmermannen och YouTube-fenomenet Erik Granqvist. Han lärde mig bland annat att kasta yxa. Jag tycker att det är dags för ett återbesök helt enkelt. Så jag är på väg upp dit nu. Vi syns efter vignetten. Jaha, då står man här i blåbärsriset igen. Och nu gäller det att lita på sin inre kompass helt enkelt. Och jag tror att stugan ligger dit. Och det innebär ju alltså att vi ska raka spåret dit då. Yes. Det är dit. Jag tror vi ska dit. Fan. Vi skiter i det, eller? Fan. David? Ska vi ringa han, eller? Abonnenten du söker kan inte nås för tillfället. Ja. Så vad ska vi hitta på nu? Jo, fan vet jag. Erik! Ah, jävlar. Erik! Hallå! Erik! Ja, men tjena, Claes. Tja. Vad i helvete? Så jag kommer ut mitt i skogen. Nej, men jag hade koll. Det var en liten stig där, djurstig som jag gick efter. Ja, precis. Ja, du hittade hit. Så. Jag var inte vilsen. Okej, okay. Ja, fan kul att se dig. Underbart att se dig. Ja, men det är kul att Claes är här igen. Det var ju 1,5 år tror jag nästan nu som han var här, så det är lite som har hänt. Det har hänt jättemycket. Ja, det var väl tegelpannorna var inte på när du var här sist. Nej, det var tegelpannorna. Du stod där nere och grävde ett jävla jordhål. Ja, just det, precis. Får man fråga vad du håller på med? Jag håller på att gräva en jordkällare. Off-grid kylskåp kan man säga. Ja. Men nu ser det ut som att du är klar med den. Ja, den är typ klar egentligen. Det är ju verandan som ska vara framför den och täcka jordkällan lite. Ja, och alla de här utemöblerna står inte här? Nej, precis. De har jag byggt nu bara för sommaren, så de ska väl tunna sen när vintern kommer. Ja. Jag måste ju fråga, tycker du fortfarande det är lika härligt? Jo, men det tycker jag. Att bo här ute? Ja, och jobba med trä är det bästa som finns. Ja, men jag älskar ju att vara i skogen, så det är helt naturligt att leva så här nu. Jag är ju bara väldigt passionerad med det jag håller på med, så jag känner inget att jag vill sluta eller göra någonting annat nu. En grej som vi märkte efter vi hade varit sist var ju att du har ju en enormt stor internationell publik. Ja, det har blivit några tittare från USA bland annat och andra länder. Exakt, för vi fick ju jättemånga kommentarer på engelska. Och då kände jag bara, fan, nu får jag press på mig. Nej, du får lägga till någon undertext under videon. Så. He said, ja, he's gonna do subtitle for English people. Yes, very good. Very good. Okej, okay. Let's look at the cabin. Ja, det är bra. So now we go look cabin. Ja. Ja, vi bara går in. Jäklar. Wow. Ja, så här ser det ut nu. Det är helt otroligt, Erik. Du har fått hit fönster. Ja, nu är det fönster också. Men en sak som slår mig direkt är den här härliga lilla sängen du hade sist du var. Var fan är den? Ja, det tänker jag på skummadrassen. Ja. Här har ni en fin sängplats. Vart har du gjort av den? Ja, nej, den har jag inte. Den har jag inte kvar. Varför då? Ja, den var egentligen bra. Den låg ju, tog lite nafs på sig medan man jobbar. Ja, jag ska bygga en riktigt rejäl säng. Ja. Men vart tår du nu då? Jag har tält här uppe på toppen av kullen. Just det. Får lite utsikt. Ja, jättefint. Men det blir ändå varmt här inne. Hyfsat varmt. Ja, nu är det ingen värme här inne. Nej, det är ingen värme mer när du får in en kamin. Ja, då är det väl... ja, men det, ja, förhoppningsvis. Jag har inte provat än att elda. Jag har ju, men... ja, jag har gjutit här en platta och lagt stenar i hörnet. Så nu ska jag bara mura upp då, öppen spis då. Hur mysigt kommer du ha det då? Sitta och elda här? Ja, jag kommer bli jävligt mysigt med öppen eld så där, här inne. Och sen kommer jag göra som är lite svängig. Nej, det blir ju ofta att man inte tänker så mycket på vad man har gjort och så, för man är ju så mycket i nuet och jobbar. Vilket är skönt. Men det är ju kul då när Claes kommer upp och får göra en sån här episod. Men en annan grej som jag märkte när vi hade varit här sist var ju att folk
älskar ju din röst. Ja, okej. Okay. Och alla skriver så här, åh, du har en sån vacker och djup och röst. Vilket du vacker har. Vacker och djup. Ja, men det har du ju. Du har ju en väldigt filmisk röst ju. Ja. Jag tänkte att vi kan prova att du säger några klassiska lines. Jaha, okej. Okay. Med din djupa röst. Får vi se vad det blir. Mm. Är du med? Okej. Okay. Det är kul. Nej, jag kör med. And the Oscar goes to Claes Eriksson. Har du bra röst? Det är en fantastisk röst ju. Okej. Det har blivit dags för öråd. Alltså han du är ju... Jag får bli programledare. Eller ja, det är det. Du ska ju bli programledare. Jo, ja. Du har en väldigt fin röst. Tack. Ja. Jag tänker att vi går ner i jordkällan. Vad tror du? Ja, den är ju här under mattorna. Nej, så det var ju så här man hade förr då. Man hade ju en lucka i golvet. Åh, helvete. Så här. Hur ska vi hoppa ner? Ja, det kan jag. Ja, men jag... Ja, men fan, ska du gå ner först eller? Nej, det får jag inte. Ska jag gå ner först? Ja, jag tänker inte visa vad man gör. Ja, men alltså, nu blir jag lite... nu blir jag lite mörk. Det ser djupt ut. Backa ner. Okay, jag går ner. Det är ganska långt mellan stegen. Ja, jag känner det. Ja. Är det någon jävel som skrämmer mig här nere nu, då skiter jag ner. Åh, skit. Men jag hoppas det inte är en massa ormar och skit här nu. Nej. Oh, nu tänder jag telefonen. Nej, Erik! Ja, nu är du fast där nere. Nej. Åh, fy fan. Jag tycker jag hörde det. Ja, men det är det jag menar. Det är ganska läskigt när det stängs. Det blir helt kolsvart. Det är vidrigt. Jag börjar direkt höra så här ormväsande skit. Ja, men du har... Nej, men det är liksom... lite inlagda grejer och sådär. Ja, vad är det? Bärs och... Nej, det är saft faktiskt och sånt. Ja. Blåbärssaft. Låt mig gissa. Du har gjort den själv. Nej. Jo. Jo. Vad är det här då? Flädersaft faktiskt. Det är faktiskt väldigt gott. Ska jag ta upp en flaska? Gör det. Fan. Ja, men det är allt möjligt här nere. Hur mycket som helst. Det är lingonsylt, grönsaker, lite... Precis. Gurka. Vad är det här? Rödbetor. Hjortronsylt. Ja, hjortronsylt. Det är det godaste som finns. This is... Ja, vad är det som kallas in English? Hjortron. Hjortronsberries. And this is the goodest thing in the north in Sweden. Men vad kallar man det här? This is like a Swedish... Root cellar. It's a root cellar. It's an underground root cellar. Yeah, it's like an underground fridge. Yeah. So in America you have walk-in closet. In Sweden we have walk-in fridge. Exactly. Ja, och dörren har jag ju också gjort innan du var. Ja, det ser jag. Ja. Så den har jag bränt då. Så det är det jag har gjort med vindskivorna och allting. Det är ju en gammal teknik för att bevara träd så det håller längre. Vänta här nu. Du skojar. Ja, så om det är någon som kommer och knackar dessa, då kollar jag ut här. Och sen om det är någon som jag inte vill ha på besök, då kommer hagelbössan ut. Alltså om man ligger här och sover. Ja. Och någon jävel knackar på dörren. Ja. Då öppnar man inte. Nej, då vill man ju kolla först. Exakt, det är det jag menar. Den om det händer, då kommer man ju skita ner. Ja, precis. Men jag måste ju testa den där. Hallå? Hit, look, looking shoot hole. Där är bössan. Ja, jag har också ett titthål hemma i min lägenhet, men den kan jag inte skjuta folk igenom. Jaha, okej. But this is the burnt wood. Ja, perfekt, nu ringer mobilen. Ringer mobilen. Tja, du har inte sett Barr hos dig? Nej, men fan, jag hittade inte honom. När vi kom hit så stack Eriks hund iväg. Och har fortfarande inte kommit tillbaka. Barr! Han blev skrämd av er. Nej, han brukar vara i skogen annars. Ja, när man sticker ju inte längre än 100 meter normalvis. Så. Erik! Erik! Hej! Erik! Men ja, nej. Han kommer tillbaks. Ja, du tror det. Ja, han brukar springa in i skogen lite och så. Du får säga till annars. Ja. Nu går vi och kollar på tältet. Ja. Medan Claes och Erik är borta och gör sin grej så tänkte jag passa på att tipsa om en app som heter Door Designer från Swedor. Det är så här att om man vill ha en ny dörr så kan man använda den här. Nu har ju Erik en fin dörr, men kanske någon gång i framtiden så vill han hotta upp den lite granna. Så då tar man fram den här appen och så tar man en bild då som jag har gjort. Så kan du liksom se här i appen
på alla de här olika dörrarna. 55 000 varianter finns det. Så här då till exempel har vi en dörr med massa små fönster, det är fint. Och sen kan man välja olika färger här då. Om man tar den här till exempel och kör en grön kanske, så smälter det in lite här i naturen. Mm. För hantverkare så är den här appen helt perfekt, för det är, man slipper ju välja kunder. Det är mycket lättare att föreställa sig hur dörren kommer att se ut. Door Designer heter appen, från Swedor. Välkommen hem till oss. Välkommen till våra bästa dagar. Och våra festliga vardagar. Välkommen hem till oss. Välkommen till Ballingslöv. Jag tar med sånt här också. Det kan alltid vara bra att ha med sig. Ja, old man's beard. Nice. Ja, ingen barr än. Ja, men du får säga till om du vill hjälpa leta. Ja, ja. Nej, men han kommer. Ja. Så här är tältet. Ja, här har jag övernattat lite under sommaren. Och så här. Mysigt. Ja, du ser, det här går ju solen ner här. Ja. Fan, jäkla, vad fint. Jäkla fint här uppe. Hur kommer det sig att du inte sover på den lilla madrassen du hade? Och istället sover här? Det blir härlig känsla också att sova mer i tältet. Ja, det... Jag vill ju sova mer ute i skogen också. Det blir för mycket att man sover för inbyggnad. Så man vill sova du har byggt ett hus i 3 år och så känner du att... Nej, jag vill inte sova. Nej, det känns vill sova ute i skogen fortfarande. Det blir för mycket hus. Ja, alltså, men det är härligt att sitta här uppe. Du sitter här uppe och njuter av solen på... Ja, här brukar jag sitta och tälja och liksom fundera. Ja. Du kollar, det är jättevackert nu. Fantastiskt. Ja, det är faktiskt. Ja. Men när du har varit här då på nätterna, har du någon gång, en enda gång, blivit rädd? Har det hänt något någon gång? Nej, jag tror aldrig. Inte jag har blivit rädd. Nej. Men du har aldrig varit med, nu låter det här jättekonstigt, men något övernaturligt här? Nej, inte jag kan säga. För att det där är en grej, jag tältar ju en del. Jag ligger på nätterna hela tiden och bara hör såhär, nu är det vildsvin. Nej, men nu är det någon älg, den har inte sett tältet, den är en blind älg, den kommer gå rakt över mig. Du har aldrig känt så? Nej, man känner ju igen vad det är för ljud, som man är ju van vid det. Ja. Man kan ju se på kvällarna ibland när man står här. Jag såg ju förut, var det precis här, det var stora äkla ögon som var lösa. Det var ju en älg som stod här mitt på natten. Jag gick med ficklampan så. Du var här ute? Ja, precis. Du blev inte rädd? Nej. Hade jag legat i tältet så... hade jag nog kanske blivit lite rädd. Ja, men du Erik, nu har man ju fått se lite vad som hänt sen jag var här sist. Är det något annat som vi bör titta på? Eller vad ska vi titta på nu? Ja, du körde ju yxkastning förra gången. Ja. Jag har ju bara med pilbågsskytten också. Ska jag kunna, ja. Du har levlat upp. Men, ja, exakt. Det blir mer och mer skytte grejer. Ja, fan, det måste vi testa ju. Ja, det ska jag. Jag har gjort en liten bana faktiskt i skogen som jag skjuter på lite så här... Ja, lite pappersfigurer och så. Ja, okej. Barr! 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 Hej! Nu kommer en glad Erik. Hej, Barr! Hej! Men har han gjort illa sig nu? Nej, det var så länge. Oj, shit på fritt. Han har mycket energi. Hej, Barr. Nej, han råkar skära sig på någon sten eller någonting i skogen på tassen. Vi försöker fixa det så snabbt som möjligt. Det är ingen fara med honom? Nej, det har ju bara läkat fint nu så förhoppningsvis så går det att ta bort sen bandaget helt. Han gillar ved lika mycket som du, hörde. Ja, han tycker om trä och kasta. Alltså han är explosiv. Mm. This is a very explosive birdie dog. Ja. Vad är det för ras? Han apporterar forster. Så det är en fågelhund så han apporterar ju, som ni märker. Kul att du är tillbaka, ja. Ja, kul att du är tillbaka. Det är bara pinnen som jag har velat att du ska... Vill du inte snacka med mig då? Nej, inte snacka med mig! Jag älskar att vara här. Och jag kan verkligen se framför mig att... När allt är klart och han ligger där inne med brasan och hunden Barr och myser, då tror jag alla skulle bli avundsjuk på honom. Sen jag var här sist så fanns det inget tak. Ja, jag hade lagt den yttre delen av taket men inte teglet än. Ja, just det. Jag ville ha torvtak först.
Det var en gammal stuga här borta som hade fallerat, så de skulle riva allting. Men det fanns jättefina tegelpannor. Ah, okay. Så då tog jag reda på dem och la här. Och där då? Ja, precis. Så då var det ju antingen då plåt, vilket jag inte ville ha, eller bara trä som ruttnar sen till sist. Ah. Så då ville jag köra med näver, för det håller ju minst 100 år. Är det så? Ja, det är riktigt bra naturmaterial. Så kommer jag göra en stupränna sen i trä. Så jag leder vattnet ner i de här ektunnorna, tänkte jag. Fy fan, vad snyggt det kommer bli. Sen jag var här sist så har Erik fått väldigt, väldigt mycket gjort. Och jag är jävligt imponerad av att han har hunnit med allting. Han gör ändå allting för hand. Så all den här stenen har du tagit upp härifrån? Ja, från den här gropen fick jag gräva ganska djupt. Åh, herregud. Det tar ju sin tid. Men jag tycker han har hunnit långt. Men vet du vad vi ska göra nu? Pilbåga. Apart. Ja, så det här har jag satt upp en liten skjutbana. Lite pappersfigurer. Men hur kom det sig att du kom in på det här med bågskytte? Men det är en kul grej. Hålla på med lite på fritiden. Men alltså, det är riktiga jävla värstingpilar där ju. Det här är the real deal. Nu får jag lite puls här. Men du kan stå här, ja. Så kan du se hur jag gör. Ja. Så vi sätter helt enkelt i pilen i strängen så där. Och drar bak och sen skjuta bak. Bra skott ändå. Ja. Det jag har börjat med också, det är den här compoundbågen. Den är lite mer häftig. Den jagar de ju med. Så man jagar i USA? Ja, precis, exakt. Så man får inte jaga med sån här än i alla fall i Sverige. Erik is a very dangerous man. Ska jag få prova nu? Ja. Oh, puls, ångest, gåshud. Så. Och så på stora svarta måltan. Och sen trycker på avtrycken. Så där är jag, nice. Lite lågt. Det gick fort. För det var första helt okej. Ja, där har du. Så. Nice. Riktigt jävla nice. Ja, men alltså, det är ingen leksak det här. Det är ett sjukt tryck igen och det är svinmassa pilar så att... Man får vara försiktig. Ska jag prova den andra bössan då? Ja. Schysst. Jag känner ändå att jag börjar få in snitsen nu. Ska jag prova en till? Ja, gör det. Åh, jäklar, vad häftigt. Coolt, va? Jag har aldrig sett något liknande förut i mitt liv. Fan, du är lite impad av mig. Ja, vad fan, skitcool. Fan, vad glad jag blir. Brain damage, Wolverine. Ja, men ska vi dra vidare då, eller? Ja. Ja, men du, det här var ju kul när pilbågsskytte. Ja. Ja, det känns som att vi har hunnit med det mesta, va? Ja, det har gjort. Jag skulle faktiskt vilja fråga dig lite om du kommer ihåg grejer som du fick prova på förra gången du var här. Gör lite test bara. Du vill kolla om jag har lärt mig. Ja, exakt. Precis. Så att du inte bara är här och bara kollar det jag gör och sen glömmer du bort den informationen och går tillbaka till stan. Och om jag får ett bra betyg då? Då är jag välkommen tillbaka nästa år. Ja, det tycker jag. Du fortsätter lära dig. Det är en deal. Ja, ja, det låter bra. Bra. Får vi föra dig lite? Ja. Okej. Första gången du var här, då frågade du vad stugan var gjord av. Och då är frågan nu så här, vad är det för slags träsort som jag har timrat med? Jag vet ju vad det är. Ek. Nej, det är gran. Det här är ek. Nej. Inte? Nej, det är gran. Okej. Och det är gran. Ja, precis. Samma som mitt efternamn, Granqvist. Ja. Grain. Spruce branch. Spruce branch. Is the tree. Sen idag så pratade vi om en grej, vad jag har byggt taket av. Då är frågan vad det var för material det här var och vilket träslag det kommer ifrån. Det som ligger under takplattorna. Ja, det som ligger under tegelpannorna. Ja, det är ju näver. Ja, precis. Bra. Men, för de ska säga från vilket trä. Ja, från vilket trä tar man näver ifrån. Men jag vill säga... Jag vill säga björk. Ja, precis. Bra. Två rätt. Alltså, det är att ha någonting. Nästa fråga. När du var här första dagen, vi fällde ju ett träd som vi gjorde ved av. Om du kommer ihåg vad det var för träd.
Alltså, va? Det var inte en gran. Det var inte en björk. Och det är typ inga tallar här heller. Nej. Jag tror det kan vara att det var en asp. Ja, helt rätt. Bra. Förra gången trodde jag att det var en en. Sa jag en? Ja, det sa en. En 80, det är ändå blöst en. Det regnar precis. Ja, det är asp så. Det är inte så himla tungt. Jag lär mig grejer. Ja, exakt. Nu kan det fan många trädslag ändå. Tree of tree. Ja. Nästa fråga. Den här fågeln. Vad är den heter? Alltså. He asked me what kind of bird this is. And I will tell you soon. En hackspett är det. Ja, det är precis. Det är en hackspett. Men vilken? Vilken här? Är det en spillekråka? Ja, helt rätt. Fan är bra. Det? Ja, det är en spillekråka. Ja, fan bra jobbat. Alla rätt alltså. En high five. Alltså, nice. Fan vad duktig jag är. Ja, fan, välkommen nästa år. Får du lära dig mer sen. Får jag komma tillbaka då? Ja. Nästa år. Får du se om du kommer ihåg de här grejerna sen. Och så. Då blir det nya frågor. Underbart. Men en sak jag skulle vilja be om. Okej, har du någonting nu också? Ja, men jag tänkte bara eftersom att nu ställer jag ju upp på ditt test. Okej. Och jag skulle behöva en liten tjänst. Okej. Eftersom att du har en sån otroligt fin och vacker röst. Ja, men du har en, när vi släpper det här så kommer vi ha en engelsktalande publik. Okay. Jag har ju Hollywood-ambitioner. Okej. Okay. Mm. Är du med? Ja. Jag tänkte bara, du får den här lappen. Jag säger så här. He get this lap and then you will see. Okej. Okay. Erik, tusen tack för att vi fick komma hit. Ja. And thank to all you lookers who watch this. Thank you so much. Glöm inte att prenumerate and subscribe. Så ses vi next month. Ja. Vi hörs. Goodbye. Goodbye. Hej då. In the deepest forest there lived a man. A strong and handsome man. The forest was all he needed. He knew every plant. He could speak to every animal. No friends. No enemies. No story, really. Just one perfect, lovely man. Claes Eriksson is... The man of the forest. Man, he is very strong. Yes, so Hollywood producer. You want to make a movie? Good, just mail me in my DM, so good. Yes.